Jag stämmer, jag stämmer, jag har en bara en. Men hallå, kan vi inte säga det? Det var 10, jag har bara en. Men måste ni klara den för att du ska få en? Jag har fått med dig. Men alla är bra. Alla är bra. Vi kommer inte med sig fri och bidrar inte så mycket. Ja, men då tror jag att alla ska klara oss av gamla. Det känns som att det här är som en början på en aldrig mot en vinst, kan man säga. Nu ska vi satsa. Too much that time.